1893 i gränden bakom stadens bästa krog. Där hittades i gryningen en kvinna och en man var slitna hjärtan inte längre slog. Mannen heter Lasse och kvinnan är Marie. Det var länge sedan de hade haft en chans. Delar de en vinare som Lasse tyckte ihop. Han bjuder väldigt gärna på allt som var hans. De kalla frusna kroppar som håller om varann. De har gömt sig för vinterns hårda vind. Lasse strävar skäggstubb, den är isigt grå och kall. Under Maris, han som vilar på hans kind. Under Maris, han som vilar på hans kind. Under Maris, han som vilar på hans kind. Marie tar fram en tändare och en skrynklig askmusik. Hon kramar Lasse för att någon värme få. Nu på hennes allra sista cigarett medan skölden börjar tränga sig på. Under natten blir det kallare än det någonsin varit förr. Ja, de somnar för att aldrig vakna mer. Fast det är så bistert kallt i vintern denna natt så ser man att de mot varandra ler. Alla frusna kroppar som håller om varann. De har gömt sig för vinterns hårda vind. Lasse strävar skäggstubb, den är isigt och grå och kall. Under Maris, han som vilar på hans kind. Under Maris, han som vilar på hans kind. Under Maris, han som vilar på hans kind.